giraffen lever på savannen i Afrika. Den är jordens högsta djur och kan bli 6 meter hög. Den har skyddsfärg och ett mönster som gör att den inte syns så väl bland träden. Alla giraffer har olika mönster på kroppen. Giraffer lever ofta i mindre jordar, grupper med upp till 40 honor och kungar. Hanarna lever i egna jordar eller ensamma föda. Giraffens favoritföda är blad från akaciaträdet. En giraff kan äta 30 kilogram blad om dagen. Med hjälp av sin långa tunga sliter den bort bladen från kvistarna. Tungan är svart och kan bli nästan 50 centimeter lång. Giraffen behöver bara dricka en gång i veckan. Då kan den dricka 50 liter vatten på en gång. Den måste stå brett isär med sina framben, annars når den inte ner till vattnet för att dricka. Ungar. Honan föder oftast en unge vartannat år. Giraffens unge kallas kalv och väger cirka 60 kilogram. Mamman vaktar sin kalv noga, för annars kan lejon och hyenor lätt döda den. Men giraffer ser mycket bra och kan upptäcka fiender på långt håll. Passgångare. Giraffen är passgångare. Det betyder att den sätter ner höger framben och höger bakben samtidigt när den går. Fiender. Giraffens värsta fiende är människan som hugger ner giraffens favoritträd akacian. För att få ved att elda med, förr jagade man giraffer för skinnets skull. Det är förbjudet nu, eftersom giraffen är fredad, fridlyst. Fakta. Giraffens vikt. Han är 800-1900 kilogram. Och hona 550-1200 kilogram. Giraffen kan bli 25 år. Och i fångenskap 35 år. Giraffen kan springa 50 kilometer i timma. Korta sträckor. Giraffen har 2 tår på varje fot och kan sparka mycket hårt med sina klövar. En spark från en giraff kan döda ett lejon. Vet du vad? Giraffen kan tvätta öronen med sin långa tunga.